Vi ska prata om väder nu, eller hur? Det ska vi göra. Gör vi ofta här i Nysbro. Ja, vi gör ju det. Men det är för att, också för att ni gillar det så mycket. Kolla vilka fina bilder. Snön har ju börjat komma norrut. Sämre med den varan här, Linda. Men om vi tittar på de här vackra bilderna så ser det ju sagolikt ut. Ja, verkligen. Det här är en bild från Sälen från igår. Och det har ju kommit rejält med snö nu i landets norra halva de senaste dagarna. Det har varit lite besvärligt ute på vägarna och nu under natten. Då har molntäcket spruckit upp i landets södra delar. Temperaturen har fallit. Så det här är aktuella temperaturer här strax före 7. Då har vi minusgrader faktiskt ända ner över Götaland, Halland, Blekinge. Och det är ju ganska blött på vägarna i söder. Det kan jag frysit på här nu. Så att ska man ut på vägarna nu i morgontrafiken så ta det lugnt. Tänk på att det kan vara halt nu. Men kylan kryper i alla fall hela vägen neråt. Just precis. Kylan kommer krypa söderut. Idag är det fortfarande plusgrader fram på dagen. Men så har vi det här nederbördsområdet i norr som nu under kvällen natten ska röra sig söderut. Så att vi kan få en del regn eller blötsnö nu det närmsta dygnet i både Svealand och Götaland. Men det blir inga vita tecken av det. Nej, det blir nog ganska moddigt och sörjigt. Men tittar vi på resten av veckan, ju blåare det är, ju kallare är det, så har vi kall luft som ligger in över landet nu faktiskt resten av veckan. Så att vi går mot lite lägre temperaturer här nu närmast framöver. Ja, det är ju ett par veckor kvar till jul, men så här skulle man ju vilja att det ser ut i alla fall. Helst, va? Vi beställer det. Vi kan försöka ordna det. Vi försöker. Ja, men det är ju fantastiskt vackra vinterlandskap. Och samtidigt som det ser ut så där i norr så är det här en bild från Skåne som Eva tog igår. Det är egentligen bara trädkronorna som vittnar om att det liksom inte är sommar. Ja. Precis så. Så att när mörkret faller och det blir riktigt mörkt, då får man ju ta juldekorationerna att lysa upp i mörkret ner. Vattentornet i Kalmar har man piffat upp så här vackert. Tjusigt. Eller det är bra, Linda. Det blir mer väder om en liten stund. Prognoser både lokalt och på riksplanet.